Jag har borstat tänderna precis, så det är såhär, fan man brukar få såhär tandkräm här, jag vet inte om jag har det. Fuck det. Jävlar, det går bra nu, det går framåt. Men, jag vill bara säga att vi är 50 000 subscribers, vi är 50 000 prenumeranter. Då, jag har en jävligt sjuk grej på G. Alltså nu, jag säger inte bara det här nu, det kommer hända en väldigt, väldigt sjuk grej vid 50 000 prenumeranter. Och ni kan göra så att det, alltså, så att det blir liksom väldigt snart. Det är väldigt lätt, det är bara att klicka på prenumerera här under. Så gör det bara, alltså kom igen, det är gratis, det går snabbt. Bara gör det, klicka på prenumerera så får 50 000 snabbt. Så kommer jag göra en jävligt cool grej vid 50 000. Alltså ni kommer säga bara wow, ni kommer flyga av stolen, jag lovar. Jag såg att här, Vlad kollade på era, alltså han kollade på sina såhär prenumeranters videos typ såhär. Så jag kände såhär, vi kopierar den. Jag gör exakt samma sak som Vlad, som jag har så jävla dålig fantasi. Jag är så jävla okreativ, så vi kopierar Vlad. Vlad, jag är ledsen, men alltså, du får jättegärna skriva om det okej i kommentarsfältet här under. My man. Ska man dra ett intro? Hallå allesammans, välkommen till en ny video. Idag ska vi kolla på era videos. Jag har gått in så här bland mina prenumeranter här. Jag ser ju så här vilka det är som prenumererar på mig. Så om ni ska prenumerera på mig i smyg, det är ingen idé, för jag ser vilka ni är. Jag tänkte kolla på era videoklipp idag, om ni har några. Hampus hade inga videoklipp på sin kanal, okej. Okay. Men vi klickar bara på någon här, den här, det här ser jättebra ut. Uppladdningar, här. Hey, if you can feel, if you can ask one. Vänta, de är inte svenska, de är ju typ danskar. Eller norskar, vad fan är det? Vad är det för språk? Varför subscriber de här på mig? Hi, Ellen Twins, come on to my, that first. First. Grejen, jag fattar inte ett skit av vad de säger, men det är så här, det är ändå kul på något sätt. Vad går det ut på? Jag fattar verkligen inte vad den här videon går ut på. Jag är jätteledsen, jag förstår inte ert språk. Jag förstår verkligen inte. Förlåt, men ni får en like av mig ändå. Jag känner så här, fan, måste ju supporta lite liksom. Han har inte heller någon video, vad fan. Tar John, nej. Vi scrollar lite i kommentarerna här och kollar vad vi hittar. Det var jag som gjorde quizet, ja men då går vi in på din kanal mannen. Här, du har, oh. Vi ska öppna lite frågor. Och om vi skulle kunna nå 20 dislikes på den här videon så skulle det vara riktigt nice. 20 dislikes på den här videon så skulle det vara riktigt nice. Varför förbereder jag inte den här videon? Nu kan inte ni se frågorna, så nu kommer alla tro att jag är fake. Nej, jag kände såhär, fan, du bad ju om dislikes, då måste jag ju ge en dislike. Så om jag likar nu, då blir det som en, alltså som en dislike i vanliga fall, fattar ni? Han sa ju, kan vi nå 20 dislikes, då kan inte jag likea, då gör jag. Det är liksom som när jag ber om likes. Om ni dislikar då gör ni det som jag inte vill, fattar ni? Han bad om dislike, ja men då ger jag en dislike, fattar ni? Det är skitbra. Kaffet liv. Jag har roligare och bättre liv än dig, 9-åring. Säger han som är sämst på att gissa åldrar. XDD. Ahaha, man märker att du är 9. För du kör Pokémon Go och gör världens dåligaste dissar. Vi kan gå in på... Om du skulle vilja... Nej men Ludde, vad fan, käften. Jag spelar in en video nu, ingen jävla gratis mynt på Polygon igen. Ha, så länge sedan XD. Ja, nu kollar vi den. Har du några videoklipp? Alltså vad är grejen med folk på YouTube? Ni gör YouTube-kanaler. Ni så här, lägger ner tid på att göra så här banners och avatarer. Ni har lagt till så här Instagram och Twitch och grejer. Du har 54 subscribers, men varför har du inga videoklipp? Jag förstår inte. Vi tar han högst upp. Albin Nilsson, du måste ha en virus. Jag känner på mig det. Alltså vad fan är grejen? Nice! Här! Hej och... Det var... Hej och välkommen tillbaks. Idag ska det bara vara en... Rätt så snabb video om vad... Gott nytt år. Vilken grabb. Så mitt mål 2017 är väldigt högt. Och det är att nå 3000 subscribers. Jag vet att vi kan nå det och jag tror att vi kommer nå det. Gott, glatt, nytt år. Hej då! Jag gillar slutet. Ni kan jättegärna kommentera om jag ska kolla in era videos nästa gång. För så här, fan, de här har ju inga videos, så jag fattar inte grejen. Jag vill ha så här folk som så här filmar sig själva. Alltså cam, det är roligt. Välkommen till Lexabe. Tack så mycket. Idag tänkte jag göra en sån här sjukt rov video som jag har gjort tidigare. Oj. Hallå låg, välkommen till Lexabe. Idag så... Hanna och Ida, ni sitter och har några roliga videos. Vart fick ni era 12 prenumeranter ifrån? Jag hade inte det, jag har inte haft några videos. Det måste betyda att ni fuskar. Välkomna till min kanal. Där det bland annat kommer finnas CS. Oh! Och Rocket League. Och mycket mer. Kinderägg. Nej men hallå.
Idag tänkte jag att vi ska göra en väldigt gammal sak. Shit, så här. Kinderägg. Ja. Men vi ska öppna den på mina sätt. Och här har vi ett. Det här påminner mig om en speciell video. Det funkar. Det här var svårt, men jag trodde, alltså jag trodde det skulle vara skitlätt att bara hitta så här nice videos liksom. Men ni får lägga upp lite videos på YouTube, för det är, alltså ni har ju inget. Alltså det är, what the fuck, hallå? Alltså grejen, jag vill ha så här videos när ni är så här cam, när ni filmar er själva, typ en vlogg, ingen aning. Kaffe, vet du, vi har haft den här kylen typ en timme. Och det är O'boy också. Och grädde. Och O'boy, och O'boy, och gädde, och grädde. Och mjölk. Hörrni? Ja, får vi se om hur han tycker det, om den är halv. Det där är mitt sugrör, kolla. Det där är i sugrör. Filma i mitt. Vitamin. Alltså, Falle. Det går inte. Va? Alltså, jag har suttit och letat efter folks videos i fan en halvtimme. Det är inga som har några videos. Rip. Och när jag väl hittar någon kanal som har videos, då är det bara så här gameplays där de inte snackar. Ja, rip. Ja, det. Och folk har så här 50 subs, och sen har de inte slagit upp någon video. Hur fan får de ens 50 subs?